Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll ska jag göra kalderade bacalao. Potatis kommer jag behöva, lök, paprika, gul och röd, persilja, vitvin och tomatpuré där borta, olivolja och självast bacalao. Hittar ni inte bacalao så kan ni köra på torsk eller någon annan fast fisk. Jag börjar med att ta lite olivolja i min panna och skiva lök i skivar här. Och det behöver inte vara så himla tunt. Och samma med paprika. Och nu kommer jag göra samma sak med potatis. Skiva dem. Så, lök. Och nu tar vi den röda paprika. Den gula. Mycket färg. Jag gillar det. Lite persilja. Potatis. Jag gillar såna rätter som det alltid het. Bara sätter på platta och så får den sköta sig själv. Så. Och nu tar jag bacalao och delar i bitar. Typ så. Och så lägger min panna. Nu ska jag skiva vitlök. Sådär. Lite salt. Bacalao är ganska mycket salt, men jag har haft i vatten i 3 dagar och bytt 3-4 gånger om dagen. Så nu är det inget salt överhuvudtaget, så jag kan salta min rätt. Ja, potatis och sen lök. Och sen gul och röd. Paprika och persilja. Och det ska vara tomat också. Mogna som jag skivar. Så, nu är min panna väldigt full som vanlig. Men ni är van att jag alltid små kastruller och mycket mat. Men det kommer att sjunka. Tomatpuré. 1, 2. Vitvin. Så rör ihop. Och denna rätt tar 30 minuter och blir klar. Så. Nu kommer jag tränga in. Så. Och lite mer vitvin där. Och jag avslutar med en bra olivolja. Sen på platta, 30 minuter som sagt, då är det middag klar. Och som ni har märkt, jag bytt panna. Inte för att den var för lite. Men jag kom på att det porslin får man inte ha på platta, bara i ugnen. Men nu är min kalderade bacalao färdig att servera. Det doftar ljuvligt.